Det här är UR. Gärna tidigt 40-tal. Det är en sen höstkväll. Marken är fuktig, himlen svart och familjen Taikon har precis slagit upp sitt läger. Bondkvinnan som äger marken låter dem ställa sina tält där för bara några kronor. Katarina Taikon och hennes syskon sover tätt in till varandra. Jämna barnandetag fyller tältet. Men mitt i natten väcks de av arga röster. Här är de inte välkomna. Det är bondkvinnans söner som skriker allt högre. De vill inte att deras mamma lånar ut sin mark till romer. Vi vill inte ha något sigenapack på våra ägor. Deras rop skär genom huden. Katarinas pappa står utanför och ber att få stanna bara den här natten. Bara så att barnen får sova vidare. Men de arga männen tar ingen hänsyn till att 7 små barn ligger och slumrar. Familjen Taikon måste riva tälten nu direkt. Marken är fuktig, himlen svart och som så många gånger förut tvingas familjen ge sig iväg. Tältdukar kommer skäras itu, hundar kommer bussas på dem och människor kommer stirra. För det här är varken första eller sista gången som Katarina Taikon motas bort för att hennes familj är romer. Du lyssnar på Kunskapsverket med mig, Siri von Malmborg, en podd av Filt för UR. I det här avsnittet ska vi berätta om författaren Katarina Taikon och om romernas situation i Sverige under 1900-talet. Romer är en nationell minoritet i Sverige och Katarina Taikon förde en kamp om förändring av deras situation. Det här är berättelsen om hennes liv. Det är sommar och tidigt 40-tal någonstans i Sverige. Katarina slår upp ögonen. Det luktar starkt kaffe och stekt fläsk. Några av kvinnorna i lägret är redan uppe. De har förberett frukost. Himlen är gråvit när Katarina kommer ut från tältet. Hon ser på tälttaket. Tänker att hon i vinter kommer behöva skotta bort snö innan de kan elda i plåtkaminen. Vintrarna känns alltid så långa och vinternätterna är isande och dragiga. Men sommardagar som idag är livet enklare. Maten lagas utomhus. Stekt fläsk är dagens första mål. Katarina och hennes syster går genom tältlägret för att hämta vatten. De går förbi affischer där det står att Taikons kapell ska uppträda ikväll på Katarinas pappas tivoli. I Taikons kapell spelar förutom Katarinas pappa, hennes bror Paul och hennes syster Rosa. Dansen står Katarina själv för. Men på affischen använder de hennes romska namn, Katitsi. Det brukar komma mycket folk till Tivoli när de uppträder. Hela familjen har på sig sina mest färgstarka kläder. De spelar gamla sånger. Katarina tycker om att uppträda. Men hennes bror Paul börjar tycka att det är problematiskt. Han tycker inte att det människor kommer för att uppleva är en sann bild av verkligheten. För samma personer som gillar att se Katarina dansa på kvällen kanske däremot inte vill att hon ska bo i deras stad, leka med deras barn. Och familjen Taikon måste ständigt flytta på sig. Ibland till platser där hat lyser i folks ögon. Någon kastar sten, skriker fula ord. Det är 40-tal någonstans i Sverige. Himlen är mjölkvit och i Europa pågår ett världskrig där romer förs bort och sätts i koncentrationsläger. De torteras, mördas. Men också här i Sverige förföljs och trakasseras romer. Det pågår överallt, i varje hörn. Romer registreras. Man säger att man vill ha koll på hur många som finns i landet. Varför vill man det? Under åren som ligger framför Katarina Taikon kommer Sverige att förändras. Man pratar om att välfärdssamhället växer fram. Ett samhälle där alla ska ha rätt till bostad, skola, sjukvård. Men vad exakt det betyder vet inte den unga Katarina. Hennes familj får ingen fast bostad. Och trots att Katarina och hennes syskon är svenska medborgare får de inte gå i skolan. De står utanför det svenska samhället
som om de inte fanns. Hon går stigen för att hämta vatten, genom lägret där folk bor trångt, utan el. Den mjölkvita himlen är oföränderlig. Katarina tänker på sin familj. Mamman som dött i lungsot, pappan som är sträng och envis. Det här är det enda liv hon känner till. Men samtidigt drömmer hon om något annat. Det man kan tänka sig är att Katarina Taikon drömmer om ett liv där hon får vara den hon är, samtidigt som hon har precis samma rättigheter och möjligheter som alla andra svenska barn. Ja, vi ska återkomma till det flera gånger i programmet, just om hur romer på olika sätt inte får tillgång till samma typ av liv som alla andra här i Sverige. Det finns många både obehagliga och sorgliga bevis på det. Men innan dess så vill jag bara presentera dig, Elisabeth Enneberg, min andra hälft här i Kunskapsverket. Du är både lärare i historia och du är väldigt välkommen hit. Tack så mycket, Siri. Min första fråga till dig är, vad är romer för någonting? Det är ju en nationell minoritet i Sverige. Man kan förstå det som ett samlingsbegrepp. Och under den så finns det massa individer med olika traditioner, olika språkvarieteter. Men att de har historiskt sett samma ursprung. Och det ursprunget går tillbaka till området kring dagens Indien. Och du kallar ju, eller romer kallat för nationell minoritet. Det är också en minoritet som blivit väldigt förtryckt i både svenska samhället och runt om i världen. Hur har det förtrycket sett ut historiskt sett? Det har sett väldigt olika ut. Romer har funnits sedan 1500-talet i Sverige ungefär. Och i början fanns det lagar som kunde leda till att under 1600-talet kunde man få dödsstraff om man var en manlig rom som vistades i Sverige. Alltså det har varit ett systematiskt förtryck som dels har varit lagstadgat, alltså att lagen har begränsat deras rättigheter. Men sen har det också varit förtryck från deras omgivning som också har begränsat deras liv. Så det har kommit från två håll kan man säga. Ja, så, och den diskrimineringen från omgivningen har varit fall av där de har fått förstörda boplatser, misshandel och utstötta ur samhället på olika sätt. Det är också känt att romer under olika perioder av historien registrerats. Man pratar om så kallade romregister. Varför har man gjort det? Det är något som sker runt om i Europa under den här tiden. Att man registrerar människor som man tycker tillhör andra raser. Man försöker kategorisera människor på olika sätt. Och det här blir någonting som blir centralt sen under andra världskriget. Då exempelvis de här registren i Tyskland fungerar som en lista där man kan samla in alla de här människorna till exempelvis koncentrationsläger. Det låter helt fruktansvärt. Mm. Och sen är det också så att fram till 1954 så fanns det en lag som gick ut på att det fanns ett inreseförbud i Sverige så att romer inte ens fick komma in till Sverige. Och förutom romregister och en rad typer av förtryck på olika sätt så finns det ju också vittnesmål från romer om att staten tvingar dem att sterilisera sig. Ja, och det kan man också koppla till det här rasbiologiska institutet och att man ska försöka kategorisera människor. Så det här var ett sätt från staten att försöka bestämma vilka människor som har rätt att skaffa barn och vilka människor som inte har rätt att skaffa barn. Det låter också helt fruktansvärt. Ja, verkligen. Maria Folkskola, Stockholm, 1945. Katarina ser ut genom skolfönstret. För första gången får hon sitta på en vanlig lektion i en vanlig skola. Hon försöker hänga med i vad som sägs, men allt är så nytt att det är svårt att koncentrera sig. Hon tänker att hon äntligen är ett av de där barnen som hon förut tittat avundsjukt på. Ett av barnen som kan klaga på läxor, som snart kan titta i en bok och förstå vad som står. Hennes pappa har kämpat länge för det här. Men det har varit en mörk cirkel. Familjen har inte fått en fast bostad och utan fast adress får man inte plats i skolan. På vissa ställen har barnen ändå fått små glimtar. Som i Linköping där Katarina och hennes syster fick sitta ensamma med lärarinnan efter skoltid. Egentligen skulle de gå i samma klass som resten av barnen. Men elevernas föräldrar gjorde motstånd. Sa att romska barn inte är som vanliga barn. Katarina lyfter blicken från fönstret. Ser ut i skolsalen istället. Nu ska allt bli annorlunda. Nu bor familjen i ett gult hus i Tantolunden och hon har rätt att vara här. Skoldagen tar slut. På vägen hem är det som att någon stirrar på henne i varje gathörn.
Det är misstänksamma blickar, som om Katarina är på väg att stjäla något. Hon försöker skala av sig blickarna, men de fastnar i henne. Och även om hon längtat efter att gå i skolan, är det som att blickarna också finns där. Så hon anstränger sig för att passa in. Vill inte gå i sina romska kläder utan se ut som de andra. Men mina kläder kom uppenbarligen att se mycket konstiga ut ändå. Mina kjolar var flera nummer för stora eftersom faran såg det omoraliskt att visa benen. Detta väckte stor munterhet och det gick så långt att några pojkar i en högre klass rev av mig kjolarna. Barnen var inte särskilt snälla mot mig. I ett år går Katarina på Maria folkskola. Men så en dag kommer hon hem och förstår att någonting håller på att ske. Katarina ska giftas bort. Hon är bara en tonåring. Äktenskapet är ingenting hon valt. Men allt går så fort. Hon följer med sin blivande svärmor och köper en röd klänning. På bröllopsdagen kastar hon buketten i golvet. Det här är inte det liv hon drömt om. Hon flyttar till sin nya mans läger. Men kort därefter rymmer hon därifrån. Ensam i Stockholm ska hon nu, 14 år gammal, klara sig själv. Det som händer här är att även om Katarina Taikon får börja skolan så krockar det med hennes övriga liv. Och då slits hon mellan de här två olika världarna och viljorna. Du säger att hon börjar skolan, vilket man förstått att hon längtat efter. Och samtidigt så känner hon sig annorlunda, hennes kjolar är för stora, eleverna tittar konstigt på henne och hon känner att hon inte riktigt passar in. Vad tänker du, Elisabeth, att man kan jämföra den känslan med för tillstånd idag? Alltså först och främst den här känslan av att inte känna sig bekväm i en situation eller vara ny, det tror jag att de allra flesta på något sätt kan känna igen sig i. Och det är ju tillräckligt jobbigt för de flesta, men här finns det också ett tillager att så som hon ser ut och det hon har på sig leder ännu mer till den här utanför känslan. Och det finns ju något som heter skolplikten, som innebär att alla barn måste gå i skolan. Och samtidigt så har inte Katarina fått göra det. Hur funkar det? Dels har man lagt ganska stor vikt vid att barn i svenska skolan måste ha en fast adress. Och det har ju inte Taikon till en början, och alla romer hade inte det under den här tiden. Så de har använt det som en anledning till att de här barnen inte får gå i skolan. Men sen är det också så att Skolöverstyrelsen på 30-talet skrev att det är så otroligt stor skillnad på romska och svenska barn. Att de överhuvudtaget inte tjänar någonting på att vistas i samma klassrum. Så att man delar upp barn från barn, liksom. Så det är som att man tycker att romska barn inte, de borde inte gå i skolan, de har inget att göra där. Nej, och ska de gå i skolan så vore det bästa att man hade som en egen skola som de i så fall får gå på. Katarina gifts bort som 14-åring i det man kallar för ett arrangerat äktenskap eller ett arrangemangsäktenskap. Det är ett äktenskap som ens familj redan ordnat. Varför gör man så? Alltså utifrån ett historiskt perspektiv så är kärlek i äktenskap ganska nytt. Alltså det är ganska ny påfund att du ska hitta någon du älskar och sen bestämma sig så att vi två ska dela liv tillsammans. Så det är någonting som är ganska nytt. Men sen finns det olika förklaringar till varför man väljer att genomgå arrangerad äktenskap. Det kan vara att man vill bygga olika allianser mellan olika familjer så att man har bra relation. Men det kan också vara av ekonomiska skäl. Så det kan finnas lite olika förklaringar till varför man har arrangerad äktenskap. Stockholm tidigt 60-tal. Katarina stannar upp mitt i en mening. Hon håller på att skriva sin självbiografi. Hon tänker på en mjölkvit himmel, på pappan som sedan flera år är död. Katarina Taikon är nu 31 år. Livet har tagit många svängar. Och det är som att hon lagt upp allt hon varit med om framför sig. Bit för bit plockar hon isär och skriver om. Hon skriver om det påtvingade barnäktenskapet. Om när hon rymmer från sin nya mans läger i en solkig röd klänning. Hur hon säljer sina ringar till en taxichaufför. Hon skriver om hur hon sover i Tantelunden i det fria. Hur hon hamnar på Stadsmissionens flickhem och börjar tjäna sina egna pengar. Katarina skriver också om det som kommer därefter. Hur hon 16 år gammal får en filmroll. Hon spelar en romsk flicka. Rollen blir ingången till en helt annan värld. Katarina får nya vänner som är skådespelare, konstnärer och författare. Katarina sätter punkt för meningen. Hon är 31 år.
Men fördomarna hon vuxit upp i fortsätter att förfölja henne. Det är därför hon skriver. Först vid 26 års ålder fick hon gå i skolan på riktigt. Birkagårdens folkhögskola. Och det är på skolan som hon läser FNs deklaration om mänskliga rättigheter. Där står det att alla människor ska ha samma rätt till bostad och skola. Trots det har hon själv och mängder av andra romska barn i Sverige blivit nekade det gång på gång. Katarina fortsätter skriva. Sorgen och ilskan inom henne briserar på boksidorna. Hon vet inte att det hon skriver kommer slå ner som en bomb i det svenska samhället. Och att hon snart blir en förgrundsgestalt för kampen om romers rättigheter. Allt hon vet är att hon måste berätta. Här tar verkligen Katarina Taikon till det man brukar kalla för ordets makt. Och hon skriver för att göra skillnad och skapa förändring. Och vad är det för förändring hon vill skapa då? Eller vilken debatt är det hon startar med sina ord? Det är ju mycket baserat på de här mänskliga rättigheterna som hon läser. Så att hon kämpar för rätten till utbildning och rätten till bostad. Och det fanns ju en del som romantiserade romernas liv eller som ansåg att det var bra som det var. Men det finns ju också en rad olika typer av förtryck som Katarina Taikon berättar om och också påvisar. Vilka är de? Först finns det ju det förtrycket som kommer från lagstadgat håll. Det vill säga att lagen gör så att det blir svårare för dem att hitta bostäder eller få undervisning och tillgång till utbildning. Men sen finns det också andra faktorer som de diskrimineras på, exempelvis genom exotifiering. Att en tanke kring att om någonting är annorlunda så är det också spännande. Så tillskriver man människor vissa egenskaper som kanske inte alls stämmer överens. Så man gör deras liv till någonting som man liksom tittar på från en horisont och förhöjer fast att det egentligen var ganska hemskt. Ja, så tänker man, men gud vad exotiskt och spännande, lever ni på det här sättet? Oj, vad roligt för er, fast det kanske inte alls är så. Man kanske tvärtom skulle vilja ha en fast bostad och få gå i skolan. Det är lätt att göra det när man har ett utifrån perspektiv, tänker jag. Mm. ...1963 kommer Katarina Taikons bok Zigenerskan ut. Den kallas en hårt ringande väckarklocka. Boken är bara ett första steg i den kamp som brinner inom Katarina. Hon ger inte upp. Och på 60-talet börjar man faktiskt ge bostäder till romer. Romer får lämna tältlägren och flytta in i hem med isolerade väggar och rinnande vatten. Även om bostäderna många gånger är i dåligt skick, så gör en fast adress att romska barn får gå i skolan. Men fasta adresser och skolgång förändrar inte människors tankar. Och de där blickarna Katarina känt i hela sitt liv finns kvar. Hennes egna barn får uppleva liknande saker som hon själv i skolan. De blir fortfarande trakasserade för att de är romer. Så Katarina inser att det handlar om att förändra nästa generations inställning mot romer. Att få barn att lära sig det självklara. Alla människor är lika mycket värda. Hon sätter sig ner och börjar skriva barnböcker. Med historier hämtar du hennes eget liv. Barnböcker om Katitsi, en romsk flicka i Sverige. Det är böcker som gör succé och når tusentals barn och ungdomar. Och som fortsätter läsas. Det är 57 år sedan som Katarina Taikons självbiografi kom ut. Och så sent som 2015 gav regeringen ut en så kallad vitbok. Vad handlar den om, Elisabeth? Det är en bok där regeringen erkänner de övergrepp som har begåtts på romer. Och då så, nej men den berör olika övergrepp och på vilka olika sätt som romer har blivit diskriminerade under historiens gång. Så det är som ett erkännande. Katarina Taikon, hon avled 1995 för cirka 25 år sedan. Och hur ser förtrycket eller antiziganismen som den kallas ut idag? Det finns tyvärr ganska många olika exempel på hur den tas i uttryck idag. Även om romer blev erkänd då nationell minoritet 2000 och har därmed rätt till vissa saker, så sker det fortfarande diskriminering på massa olika sätt.
För några år sedan så hittade man exempelvis ett register hos Skånepolisen där man helt enkelt hade registrerat människor bara baserat på att de var romer. Och så att de var helt oskyldiga människor och barn som fanns i de här registrerna. Så det fanns ett register under 40-talet och ett register även på 2000-talet? Ja, exakt. Och att förtrycket mot romer fortfarande finns kvar i Sverige, det vet artisten och rapparen Tasha 17K, eller Natasha Quick som hon egentligen heter. Natasha Quick har också haft en serie på SVT och hon säger att hon lärt sig att skaka av sig kommentarerna hon får om sin romska bakgrund. Alltså när jag läser om min historia, alltså då blir jag bara, jag blir tårögd, man blir ledsen. För man tänker, vad fan har vi gjort? Vad har vi gjort dem? Vi har inte gjort ett skit. Alltså det är inte vårat fel varför det här händer. Så varför är det en fortsatt grej liksom? Det är inte många som vågar säga att de är romer på grund av att de blir mobbade. Jag har hade en tjej som skrev till mig. Hon gick i sexan eller sjuan. Hon skrev till mig på Instagram att hon blir mobbad i skolan. Och killarna kastar grus på henne och stenar på henne för att hon är romsk. Och de springer efter henne och kallar henne för tjuv och äcklig och smutsig och allt möjligt. Och de här går ju bara i sexan, sjuan liksom. Och jag vet att det är många tjejer som inte vågar säga att de är romer. Och många killar också, just på grund av att det är en sån mobbning. Och det är jättemånga som inte ens vet om romers historia. För att man inte lär ut det i skolan. Eller man uppmärksammar inte det alls. Det är liksom kaos. Men jag tycker att det är skitviktigt att liksom fortfarande stå upp för den man är. Om man ska säga att man är rom och man ska vara stolt över det och inte skämmas över det. Jag har upplevt rasism hela mitt liv och nu liksom, jag har en egen flashback-sida av mig där folk uttrycker sig rasistiskt. De är liksom, vad fan är det jävla zigenare på tv? Och vad fan, varför är det zigenare på tv? Liksom, vad är det som är så jävla speciellt med henne? Jag tar ju det som med en klackspark liksom. Eftersom det har pågått så länge, för även om man ska sitta och förklara till den här rasisten varför man inte ska vara rasist, så kommer den inte lyssna. Alltså vad betyder vara rom för mig? Alltså eftersom vi har gått igenom så mycket så betyder det allting. Det är hela jag. Efter allting vi har gått igenom så måste jag vara stolt över den jag är. För att mitt folk har gått igenom så mycket och ändå klarat sig än idag liksom. Och inte gett upp och alltid kämpat. Och det kallar jag för kriga folk. Oavsett vad människor säger om oss. Det där var Natasha Quick. Och med hennes ord har vi kommit fram till slutet av dagens Kunskapsverket. En podd för UR som idag handlat om Katarina Taikon. Elisabeth, tusen tack för att du var med. Tack själv. Vi som gör programmet är Olivia Sandell, Alice Löv och jag själv, Siri från Malmborg. Tack för att ni har varit med och lyssnat. UR.